Bloggen, och jag måste berätta varför jag inte lagt upp på länge, på grund utav att det är personer helt enkelt som hackar på mitt konto. Det har jag hackat till och från, men nu så har YouTube fixat så att jag kan då lägga upp mina videos i igen. Och så har jag mått så bra den senaste halvåret heller, har haft mycket problem med mitt liv och såna här grejer. Men inte, det är klart att det finns ju dåliga dagar med allting, men just det här halvåret har varit så piss off, jag kan piss off. Och förlåt om jag håller på med håret, men jag har en jävla virvel här som ni ser där. Och det är därför jag håller på med håret hela tiden. Vad var det jag skulle säga? Alltså, jag har en lindrig till måttlig utvecklingsstörning. Och det är mest det jag är deprimerad för, eftersom att jag kan inte lära mig att leva med den. Alltså det finns ingenting. Alltså det finns liksom ingen morot i livet liksom som gör att jag kan hantera att leva med det, på något sätt, förstår ni. Det jag lever för egentligen, det är ju för egentligen tre saker. Det är för min systerdotter, Alma, som är, vad blir hon, 16 månader snart. Sen lever jag då för min bästa kompis. Som är, alltså hon är allt för mig, alltså shit, Ida heter hon. Hon är mitt absolut allt. Sen så den tredje och sista saken då, det är att jag lever för min kära pappa. Alltså pappa, alltså jag bara säger det, alltså han har hjälpt mig under den här svåra tiden och han ställer alltid upp. Även min mamma också såklart. Men pappa är liksom, alltså, vad skulle jag göra utan min pappa liksom? Det, jag finner inga ord. Så det jag också tänkte göra idag i den här videon, det är också att prata om min kommande framtida på YouTube. Jag har haft planer, och det har jag jämt haft innan jag mådde dåligt också, att jag skulle lägga upp någon video i månaden i form utav det jag har tid. Lite grann som Sofie Engman på som har YouTube också. Sofie Engman på YouTube, hon är helt grym, alltså hon är awesome på sina videor och alltihopa. Och hon lägger upp när hon känner för det, och när hon har tid och känner att hon orkar. Och det är så jag kommer göra med den här kanalen också. Jag kommer lägga upp i mån om när jag orkar. Och under det här halvåret så har det varit, har inte det varit mitt bästa jag, om man säger så. Men jag tänkte avsluta denna video nu med mina tre bästa YouTubers som jag tycker att man verkligen ska kolla in. För det första är Cammy Husum Rosensköld. Alltså hon är helt fantastisk, den människan. Hon berättar saker som, alltså hon är så ärlig på det hon säger, och hon tycker rätt, och hennes åsikter är helt, jag tycker hon är skitgrym den tjejen. Så henne tycker jag verkligen att man ska kolla in, för att hon är helt fantastisk, helt enkelt. Sen den andra bloggen jag tänkte tipsa er om. Jag kommer eventuellt länka de här i description box. Som kommer vara här nere då. Och den andra jag tänker tipsa om då. Det är då Sandra Larm. Hon är så helt enorm. Alltså, det är en av mina bästa bloggare.
Jag följer henne. Så fort hon lägger upp en video så kollar jag direkt. Alltså det går verkligen inte att beskriva henne. Alltså hon är guld värd alltså. Sen den tredje och sista som jag toppar idag. Som är mina 3 månaders bloggar som jag följer. Awesome, Splendid, Amazing. Det är The Christy MD. Hon är också såhär grym, bra på sminkning. Pratar så tydligt och rent och det, alltså hon är också bara såhär amazing, amazing, amazing. De tre tycker jag den är verkligen att följa och jag skriver deras YouTube-kanaler, namn här nere i description box. Så tycker jag verkligen att ni ska prenumerera, gilla och följa dem för de är verkligen, alltså, de är verkligen så grymma. Och ja, ni får ha det så jättebra. Så hörs vi i nästa video. Och glöm såklart inte att prenumerera, gilla och kommentera mina inlägg. Ni får ha det så jävla pissbra länge.